Han skulle vara dragen. Kom igen. Det är lugnt, kom igen grabbar. Du får bara. Ingen fördel det inte. Han ser fan ut som han tekniker på kapten. Det var precis jag tänkte på. Ja. Trean där, eller hur? Ja. Trean. Nummer tre. Var? Där. Bra, Lia! Vilket lag är det? Han ser ut som... Han, fan, han heter du. Data Micke. Jag vet inte vad han heter. Ja. Fan, lite. David får mig. Jag börjar bli jävligt. Fan, släpp, Alexander. Ja, bra! Bra! Det är fan allt. Det ser ut som det. Nej, det är det inte. Framifrån var det inte honom. Ingen anfallare. Han var jävla. En anfallare. Det blir svårt. Bra David! Fortsätt! Undan! På! Det var ingen kaosstart som förut. Titta bort det! Hej! Hej! Gustav! Sneaking around like that. Han är också farlig. Han har sköt stenhårt förra gången. De siktar på långbollar. Kom igen nu grabbar. Det är bra Helge. Nej, där skulle han ju skjutit på honom. Ja. Det börjar nu. Vi har varit här i 45 minuter. Typ en minut. Men gabbe, vilka är det vi möter? Wannabes. Wannabes, alltså är det någon skola eller? Nej, det är någon tomtar. Okej, det här är fan klor. Hantverk. Alltså nu är jag bortskämd, jag är typ... Wake up everybody, wake up, y'all sleeping! Y'all just sleeping! We speak like this, and you speak like... Oh, wake up everybody! Han stod till och tog en boll. Kom ändå grabbar! Så jag läste om kunde filma det här uppifrån, typ. Helikopterview. Ja, det var jävligt svårt. Nu kommer jag höras på din film. Ja, jo, alla vi kommer höras när vi skriker och höras. Låt den vara, låt den gå! Bra! Ha? Nej, jag vet. Det är en ovanlig syn att fixa där ligger på standard. Man, det är svårt att försöka hålla kameran still och samtidigt kolla på matchen. Det är så här. Ja, jag får kolla på kameran, men det är liksom, det är inte samma sak jag kollar på kameran. Lyft upp. Nej. Det är bra Helge. Skulle vara ett kontering där. Oh, make sure Elias is free, come on, cover him up, cover everybody up, if the guy gets him the ball. Det var en råg, Kom igen! Din Alexander Lund! Roger! Come on, guys, let's go! Nej, det är synd, bra Elias! Mycket bra! Skulle ha ett snyggt där. Bra jobbat, Gustav!
och Anton. Kamera, vad är det för, alltså, vad är det för något egentligen? Det ser ut som en mobil, men... Ja, är det en kamera eller mobil? Det är en kamera. Håll steken. Ja. Det här är bra, det här är bra. Det här är riktigt lovande. Nej! Det är bra! Vi säger att det här är skitdåligt. Det går mycket bättre. Det här är fan ett lovande. Det verkar vara ganska jämnt just nu. Jo, men ändå, det normalt brukar det vara att det är jättebra spelare, i alla fall när jag kollar. Ja. Bra, Roger! Jag hade aldrig gjort det. Men har ni vunnit något mer sen Dan Leosson? Nej, fan. Jag har vunnit en match. Okej, det var en match. Men det snart blir två. Jag har försökt att göra det, för att jag gick precis över i den. Ja, jag stod också fram i morgon. Grå tonerna bara. Bra! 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 Nej, bra! Nej! Det är bra, Gabbe! Det var så jävla klockrent. Nu fick vi med dig också. Det är bra. Ja, du spelar ju nästan nu också. Ja, jag skulle lika gärna kan springa på plan. Ja, där satt den. Kina! Kina! Så fan vad pimpen får inte den här hela klacken skriker den smekna. Ja. Det blev det förra matchen med in. Bra, Elias! Spring! Tänk hem! Elias! Nej! Kom igen, Roger! Och Samuel ligger efter er. Det är svårt att hänga med här. Ja, det är jävligt att komma tillbaks. Fast den håller sig ändå mest där uppe. Ja, jo, det gör det. Hur i helvete kunde det bli högspark? Högspark? Nej, nu är det. Spänn dig upp! Kan jag aldrig höra det? Offside, visst. Drag i tröjan! Det är jävla nonsens. Kom igen, jag! På där! Jävla skit. Ja, shit, ska du falla filma hela matchen? Ja, typ 10 minuters klipp i alla fall. Ja, han var ju fan knäpp. Vi körde ju en jävla... Ja! Elias, fortsätt jäkta! Byta! Ja, det är bra! Ja, nej, kom och byta! Ja, just det, ja. Kom igen, de byter! Alltså den där, jag lade upp en video om när vi vann stafetten. Ja, jag lade upp den videon, ja. Den finns på Facebook. Det är bra, Gustav! Tack! Alla
Då jobbar det ut.